ni? Hoppas allt är riktigt fint. Med mig är det bra alltså. Med mig är det riktigt bra. Och idag är vi tillbaka här för nästa del i vår så här, köpa radiostyrda grejer-serie. Och idag, alltså jag är taggad på avsnittet. Jag är jättetaggad. Vi har spelat in två stycken än så länge. Ena där vi köpte bara en vanlig så här, monster-truck, en vanlig bil. Den var överväntad. Alltså den var så nice. Och sen efter det köpte vi båten som är typ den bästa jag köpt i år. Alltså den båten, det var det roligaste liksom. Så att ni tyckte jättemycket om de två videorna. Tack så jättemycket för det. Det var fett nice. Och sen det vi ska göra idag är att vi ska fortsätta. Och jag har hittat nästa grej i serien. Och jag tänker att det är driftbil alltså. Det är en driftbil som, det är den dyraste jag köpt. Den här låg på 3600. Men den, alltså i mitt huvud så kommer det här vara så nice. Vi kommer att få en asnice video framför oss och vi kommer fortsätta den här serien. Vi kommer fortsätta köra vidare. Så att det är bara att droppa kommentar där nere med vad ni vill se i nästa del så ska jag se vad jag kan lösa. Men driftbil idag och det är en speciell driftbil alltså. Ni får gärna ta och lämna en like på den här videon. Det skulle uppskattas jättemycket alltså, så vi kan fortsätta pumpa ut såna här videos. Men låt oss unboxa alltså. Jag köpte den på nätet här i Sverige alltså. Jag tror att det är två kartonger i den. Jag tror bara att det är ett ytterkartong vi har nu. Låt oss, oh my lord, okej. Okay. Ni ska få se. Åh, vad nice, skoj. Oj, wow, vad den ser fet ut. Skojar du? Ser du vad för bil det är eller? Om ni inte gör det alltså, fake fan. Okej, okay, det är så fett alltså. Åh, oh, vattensäker, gött. Så att det här är alltså vår första driftbil. Så att det här ska i alla fall vara sånt här ready to race kit. Så att det här har allting vi behöver. Och som sagt, det är det dyraste av de radiostyrda grejer vi köpt än så länge. Och jag är inte säker hur det funkar med driftdelen. Alltså ifall jag får gissa rätt, eller ifall jag får gissa fritt, bara som killgissning. Jag tror att det är att det är plastdäck på den. Att den har väl säkert så här hala däck liksom. Så att de är säkert stenhårda plastdäck. Kommer, oh my god! Va? Nej, kan vi få upp den här? Vänta, ta upp det här först. Okej, här är ratten och kontrollen. Jag antar att det är likadan kontroll som den andra. Och här lär batterier vara. Alltså, det här är julafton. Okej, den är stor alltså. Den är väl, okej, wow vad nice. Alltså jag tänker att det hade varit kul att göra det i framtiden. Att typ såhär modda upp och byta skal och typ så här. Alltså kanske inte på den här för att såhär, det är en BRZ, det är drömskalet. Men typ på den andra monstertruck. Att sätta liksom såhär, ett nytt skal på den och lacka om den. Alltså, ni ser. Alltså, det här är så nice. Wow. Nej, det här. Åh, det är ett snyggt skal. Alltså, det är jättebra chassi. Okej, och sen här har vi resten av bilen. Så här har vi, alltså, här har vi driftbilen. Det är det som vi kommer sätta på chassit så här. Åh, vad nice. Jag vet inte om ni ser min hand som så här jämför sig. Den är stor ändå. Den är jättesnygg, skojar du? Alltså den här, jag vet inte, kan man köra en sån här inomhus eller? Jag är lite osäker, men wow, den känns fett premium också. Det blir kul att lära sig modda såna här små bilar också. Typ så här, sätta i starkare batterier, byta motor, såna grejer. Finns ju alltid möjlighet för det i framtiden. Alltså, ser ni den här vinkeln eller? Ser ni hur däcken står? Det är liksom, det är bra vinkel på de här alltså. Det är sjuk vinkel. Gud, den här kommer ju gå som en raket tror jag. Medan jag tar och riggar upp allting, tar och laddar batterier och sånt, ska jag ta och ringa min brorsa. Vi ska träffa honom ikväll för att vi har blivit inbjudna till ett event med Oral-B alltså. Oral-B har en releasefest för sin nya eltandborste Oral-B IO10. Och den här videon är i betalt samarbete med just Oral-B alltså. Och det är fett kul. De släpper som sagt sin nya eltandborste. Och den verkar, alltså den är så häftig. Den är så här högteknologisk, det är så mycket så här allt från AI till så här coola gadget features. Så att det är mer av en gadget än en eltandborste. Så det ska bli fett kul att kolla in den. Så vi ska dra dit nu med en gång. Och sen så ska vi ut och köra lite radiostyrd bil så fort allt har laddat alltså. Så att det kommer bli en bra kväll. Och jag är så taggad på att kolla in där. Det ska bli jättekul. Okej, låt oss packa upp här, sätta det på laddning så rullar vi mot eventet. We'll be right back.
Så jäkla nice. Bra check. Så taggad. Alltså när du stod med sugen på borta tänder. Det var ju grym. Ja, det... det känns som det kommer bli min nya kompis. Ja, ja, 100%. Smiling med star eyes. Då är man hemma alltså. De har gjort ett bra jobb. All right, hemma från eventet alltså. Förutom en nice kväll med god mat och bra sällskap, vi fick också med oss en goodiebag hemma alltså. Och ingenting mindre än, ja, här har vi den alltså, en nya Oral-B IO 10 alltså. Och det här är alltså deras nya, nya eltandborste. Och den är, det är deras mest avancerade eltandborste någonsin. Och sen, ni vet mig, jag tycker om sånt här. Alltså jag älskar ju så här gadgets och teknik och grejer. Det här är exakt det. Alltså det var inte jättemånga år sedan jag stod och borstade mina tänder med liksom en liten träpinne. Nu har vi liksom ett rymdskepp. Så att det går snabbt fram, alltså jag älskar det. Och den här eltandborsten också, den kommer med AI. Alltså jag vet. Det är typ som en egen så här coach. Så att den säger åt dig så här vart du ska borsta, hur du ska borsta. Och bara så här hjälper dig och guidar dig genom borstningen. Typ som en så här egen coach liksom. Så här ser den ut när ni packar upp den alltså. Och det här är Cosmic Black. Den finns också i Stardust White. Och den är snygg alltså. Åh, nice, vi får en sån här också. Är det här ett sånt här rese, jag tror att det är resecase när man åker iväg. Jag har precis packat upp den här alltså. Det är en liten svart puck. Men det är så mycket mer än så alltså. Dels är det, som jag fattar, det här man laddar den. Så att det är någon sån här typ magnetladdning, jag vet inte hur det funkar. Det är liksom ingen sladdar, du bara lägger tandborsten på. Men den har också en sån här inbyggd typ timer så att den... Vi får se för den lyser upp nu. Ah, ni ser de här då. De typ säger åt den hur länge man har borstat. Så man vet när man har borstat länge nog. Ni ser, alltså det är så high-tech och häftig. Så ni ser typ här alltså. Här har vi 6 ringar. Och de 3 här nere, det är liksom så här bottenpartiet av munnen och tänderna. Och de 3 här uppe som ni ser, de blinkar vitt. Och det är för att de är klara. De är liksom färdigbossade där uppe. Och så ser ni, det börjar liksom med blått runt om. Och sen så blir ringarna vita ju när man är klar. Så att det är som en typ så här progressmätare från tv-spel liksom. Okej, låt oss sätta fast. Sådär, okej. Nej, men så både eltandborsten och IOSense kommer alltså varna när man borstar för hårt. Okej, det går. Ni ser så att nu så lyser den vitt. Men om vi går, nu är det grönt, så nu är det perfekt tryck. Men om vi går för rött, ni ser, då varnar när man borstar för hårt. Grönt när det är perfekt, vitt när det är för löst. Nej, kolla. Jag vet inte om du ser. Jag borstade bara 20 sekunder. Så jag fått en liten ledsen gubbe så står det 27 sekunder. Det där är jobbigt. Alltså, man skulle ju borsta tills man får glad gubbe i så fall. Liksom. Jag vet inte om ni ser här också. Men vi har 7 stycken olika så här, smarta lägen. Så att vi har allting från Daily Clean till Gum Care. Eller till så här, typ rengöra tungan. Eller Sensitive. Alltså det är så nice. Okej, okay, nice alltså. Jag fick så här 249. Då fick jag glad gubbe med stjärnor alltså. Det är tydligen det bästa man kan få. Det är så, alltså det känns så rent. Det är verkligen det där alltså jag hatar att säga det, men det är den tandläkarkänslan, du vet, man precis kommit därifrån. Gud vad soft. Om du vet mer om IO 10, jag kommer länka den ner i beskrivningen, men det finns också rabattkod Morris10 så får ni lite rabatt alltså. Asgrymt och nice helt tandborste. Wow alltså. Alltså jag vet inte ifall jag fattar hur stor den här bilen är. Jag erkänner att du är minst lika taggad om mig som att testa den här. Ja. Vi har tagit oss till, jag vet inte, det är värsta drömlocation. Det är ett sånt här parkeringshus, känns som mer så här Tokyo Drift eller något. Bilen är igång. Okej, är den? Okej, den svänger. Ska vi testa? Okej. All right. Okej, jag är taggad. Låt oss, det här är första gången, vi har inte tjuvstartat eller något alltså. Jag har ingen aning hur man gör. Okej, jag gasar bara rakt nu då. Okej, det där är bara rakt, kan ni backa? Okej, ej vad kul, kolla vad coola de är tillsammans. Okej, ska vi testa drifta då? Okej, jag gör en, jag kör en liten donut då. Okej, jag håller på med osanet. Ja! Oh my god. Det här är, varför är det här så nice? Nej, det var så här, det är typ terapi. Det är liksom... Nej, vad nice. Skojar du? Går den under bilen? Ska jag testa? Oj, vad fint det där är! Oh my god! Okej, vi testar toppfart på den då. Den är väldigt lätt att kontrollera.
Alltså nu kanske det ser ut som att jag håller på vad vet vad jag håller på med, vilket är helt sant, men så här, jag har kört den i 10 sekunder och sen mycket flyg där. Okej, vi testar toppfart då. Jag maxar den rakt nu, jag får se om jag kan hålla den rakt. Oj! Jag pushar ner för garaget. Den är inte så snabb. Den är inte snabb alls. Oj! Men det är en driftbil, det är inte till för att den ska köra i 150. Men som jag fattar det, det sitter ett så här NIMH-batteri nu i. Det finns ju sådana här lipobatterier man kan sätta i. Jag tror den kommer gå som en raket då. Men ett sånt här lipobatteri kostar typ 2,5. Vi har dock ett till båten, jag vet inte om det funkar. Bara så här. Varför är det här asnice? Jag vill testa, det är skitkul. Alltså, jag vågar inte. Jo, kör. Den är jättelätt att styra. Visst är den? Nej, men den är snabb ändå, alltså. Du är på väg någonstans. Testa att köra den i bilen där. Under? Ja, det måste. Kom, oj, du kom ut där borta. Jag tycker om den här. Den här var... Jag vet inte vart den är någonstans. Den är... Där kommer den. Kommer på ställ liksom. Jag sitter i den här bilen. Tänk ifall jag lägger in en liten hamster eller något i bilen. Tänk om du hade kört sådär på riktigt. Alltså. Oh my god. Loll till 10 på nya blå bilen då. Ja, men det finns ingen som gillar Subaru lika mycket som dig. Nej, om det hade brunnit hemma, då hade du sprungit och räddat Subaru först. Ja, jag hade tagit bilnycklar upp. Ja. Nästan... Ska vi hitta något ställe med lite mer hinder och sånt? Alltså? För den är nice att köra så här. Jag ska ställa upp typ en konbana. Oh, kona? Åh, oh, skojar, det var nice. Men jag funderar på att vi ska ställa oss där då. För där är något hinder. Det är en skylt som står där. Det skulle kunna vara nice att slida runt den. Alltså. Visst, den här bilen ska moddas, Gabby. Det ska den göra, alltså. Det här är inte sista gången vi ser den här bilen. Jag tror verkligen... Alltså, race då. Du kör race? Vänta. Ja. Den kom i kapp, alltså. Kör du på riktigt med en hand? Jag har så långa fingrar så att det är pay to win. Okej, okay, vänta. På startlinjen. Okej. Okay. 3, 2, 1. Det krockar! Alltså den kommer i kapp sen, men den är omöjlig att hålla rakt. Alltså den är inte byggd för att gå rakt liksom. Den svänger för mycket. Den svänger så mycket. Det är nästan som man kan tro att det är en bruksbil. Ska jag parkera den? Hur mycket? Så glad. Okej, Gabby, alltså vi är i värsta så här Tokyo Drift-garaget. Men kolla här! Okej, Gabby, det kommer ju bilar här så vi behöver vara lite chill. Testa att köra därifrån och så kör ner till Subaru då. Testa att hålla den. Du får dutta med gasen, du kan inte hålla fullt. Jag är sämst på det här. Nej, du är galen bara. Ja, du var ju mycket bättre än vad jag. Ja, nej, det är skitsvårt. Jag tror inte det. Alltså, ifall man kan hålla en bredställ hela vägen ner. Alltså, då borde man inte hålla på att köra radiostyrda bilar. Det hade varit det värsta ifall det kom en bil och bara mosar vår bil framför. Jag hade gråtit, alltså. Nej! Det där hördes, alltså. Man typ kände det här i hjärtat, alltså. Kolla! Det börjar ändå bli lite bättre. Jag kan ju parkera utan så bilen håller. Du får ju en sån här driftparkering när man bara så här driftar in och bara ställer sig perfekt bredvid. Riktigt mycket klicka liksom. Det kan vi göra för några koner. Då kan vi ställa två koner så här, så ska man försöka fickparkera in i den liksom. Det kan vara nice.
Kolla in vad vi har hittat. Det här är till för oss. Okay. Vi har, jag fixar, vi har banan borta. Vi ska kunna drifta runt den här innan vi går vidare. Alltså det är så svårt, jag lovar, det är jättesvårt. Det här är ju bara att jag puttar med gasen på mig runt. Du kör runt den här konan, och sen så kör du som en åtta runt. Okay. Runt här, så att det blir sådär. Okej, okay, så jag börjar typ här vid vita linjen då? Ja. Okej. Okay. Kom igen! Vänta, vi kör omstapel, Det där var dock, snitt! Nej! Jo, jag körde i värsta sätt, perfekt i linjen, okej. Okay. Det var kul. Kom igen. Okej, okay, sen på skit då. Ja. Nu svänger det ju bara. Okej. Har jag strandat den eller? Va? Oj, det är värsta kanten där. Oops. Har du en dålig batteri eller? Kolla, nu ja, det är sant, den driftar inte längre. Okej, testa vadå, den har dålig batteri. Testa, bara håll full gas och full sväng då. För vi kunde ge donuts full innan. Full sväng? Ja, båda samtidigt. Den borde kunna ge en donut. Nej, den är helt slut. Ja. Man ser det på den. Men då kanske den kan köra rakt fram utan... Åh, så testar vi att köra rakt fram nu då? Okay. Åh! Det där går ju! Är den död eller? Ja. Okej, okay. Men vadå? Vi kör den då typ 40 minuter. Ja. Den höll bra alltså. Kolla, nu kommer en bil där bakom det alltså. Det är tur att inte den kom innan när vi var i kurvan. Eller? Vi ska försöka komma upp på den här alltså. Okej, okay. Nej. Nej, men nu tar du risker här. Nej, det här kommer gå. Håll, okej, du får använda broms där. Okej, långsamt. Jaha, den är rakt nu. Kör. Åh, lägg av mig! Åh, det var så nära. Jag trycker fullt där då. Åh! Let's go. Jag vill ju typ köra ner den för klippan alltså. Trapporna? Ja. Testa då. Uff, det där lät inte så skönt. Okej, jag tror inte vi kör ner det för detta trappor. Nej, inte. Det där ägget var ju en gång alltså. Okej, vi får köra monstertruck för sånt där alltså. Nej. Nej. Har den dött? Nej, är det batteriet eller är det efter jag körde? Oh my god. Nej. Är det efter jag? Nej, pajade jag den när jag körde ner för trapporna? Oh, den är helt slut. Nej. Den hade ju fart innan. Har du gjort sönder den? Det var en liten trappa. Nej. Kolla. Nej. Och vi kan svänga så att den är på. För den hade ju bra kraft. Den hade jättebra kraft. Nej, är det sant? Jag vet inte. Den är ju hel. Det är inte så att den gasar lite. Alla kablar i. Motorn är fri. Batteriet ser bra ut. Det är inga konstigheter. Alla kablar sitter. De ska... Oh, nej, vad ledsen jag blir. Inte blå bilen. Jag har haft den i en kvart. Det där är min favorit. Okej, okay. Två alternativ. Antingen så är det en paj. Det vi får göra då får vi väl byta motorn och kolla vad det är som har pajat. Är något som byta motorn känns ju oroväckande. Men det går ju så att det är starkare motor och sånt. Så att det låter värre än vad det är. Alternativ två, batteriet har typ heldött. Det har bara... Men det finns ju ingen gas alls. När vi fick ut på batteri innan i parkeringshuset. Man kände ju att det sakta men säkert blev och långsammare. Och vi laddade den nu alltså. Det kan inte ha dragit så mycket när vi försökte köra upp för... Nej, det kan inte ha gjort. Vi har kört den typ 3 minuter nu efter vi laddade den. Vi får göra en till video då. Jag tänker nästa video, vi testar smaka ett lipobatteri i den. Om det funkar, annars så får vi testa byta motor nästa video. Jag vet inte om man byter motor på en sån här radiostyrd bil, men det kan vara nice alltså. Det kan vara kul att modda upp den och fixa till den lite. Det vore en plan alltså, det är en plan. Och sen har vi en massa fler radiostyrda saker vi ska köpa. Gabby har kollat på ett flygplan. Det finns en brutal truck som vi ska köpa. Den går typ 90. Alltså den är helt brutal. Det är många som har tipsat om den. 90? Så att, nej, 90. 90. Den kan är du köra den på motorvägen då eller? Oh my god, det är sätt typ det man regnplåt. Måste. Ja, regnplåt som är redo. Blinkers liksom.
Så att i alla fall planen, det kommer bli jättekul. Den här driftbilen, vi får se, diagnostisera problemet i nästa video. Men jag gillar den. Den är jättevärd pengar, den var jätterolig. Nice. Om den funkar. Om den funkar. Om inte, om inte så fixar upp den alltså, det gör vi. Hörni, tack för att ni kollat, jättekul att köra det här. Ha en jättefin dag, ta hand om er. Och be för radiostyrda. Den är tokdåd alltså. Be för bilen i kommentarerna. Ha det bra hörni, tja.